som man skulle kunna avrunda med, eller hur? För du gillar jazz. Ja, jag gör ju det. As time goes by. Får höra hur det ska. Ska vi köra lite äkta pianostyle och ställa sig? You must remember this. A kiss is still a kiss. A sigh is just a sigh. Goes by. And when two lovers woo, they still say I love you. On that you can't deny. The world will always welcome lovers as time. Sen är det långa. Tack så mycket, Linnea!